You got a friend in me. Are you repair? Friend, jag är så jävla legal. You got a Miles and miles from your Yeah, nice warm bed. Tack som att du vill tallakt den och du vill också. Boy, You got it! You got a friend. yeah, you You got a friend in in me. me. Jeg gjør alt der av oljefjallet nå. You I air. Horace du kan inte vara Moses nu. Are Okay. you repair? Du är Moses nu. There can be only one. Repair. There's not enough for both of us. Nei, min mouse står trippet. No! Hvordan er med Moses og hele? Så att det var sån här konkurren fucking så den heter han. Eller jag Pharaoh. fucking heter jag vet inte vad Faro det er heter. jeg glemt sånn. Men det er Faroen. Pharaoh ganska. Det er Faro. Labor. Badgen? Ja, budget. Esper minst det mala blå och pivot in hår till button stage store. Just saying. Life advice from me to you. To ear Moses. Ja, passer. Greek. Passer. Det är liksom Moses rockerst. André! Nej! Levi! Are you Det er kvitt grønne? Andreas! No! It's the Shit! Come back here! That's mine! That's my relic! No! Get back here! Relic! Du konkurrens det! Yeah! Så DJ kysste jag gott. Du chaser oss. Åh nej! Du fick tvär förlor i ett smäck! Kan du? Nej, inte. Ja, det är min guide det spel. Ah, okay. Var ska jag? I steal your goat! You steal my relic, I steal your goat! You need to. Lev ju inte explora det, kan man säga inte. Han är inte connectad. Yeah. You go, Levi. You You are do what here. you do best. Do nothing. You are here. Nothing at all. Det är så går. Det är du inte. Det du det inte. Nej, du doer inte väl. Ah, get it? Ah. Oh my god. Andreas? Det ser nog tungt ut ja där. Alltså en gång bära i rest. Jag brukar vi allt bär. Gamla Moses. Alltså. Jag skondar där i. Gammal bauer. Spiritual liksom. Hey. Ska jag jaspa det tunga till nu? Ja. Så gammal. You yeah. Obviously I'm bestjärna brother. There. Han har läppet min apel. Nej Moses, du har lagt två stenar helt rätt så. Okay. Hejo! Into you. Weeble jokes. Har du Spearman? Into you. Jag vill ånga man. Ja. Axman. Jag vill Spearman och han säger into you. Varsågod. Into you. Yeah, he's got a friend in me. You got a friend in me. Jag tyckte att du sett en blast i öronen man ser det shit. Det är bara jävla trött. Det är exakt så. Jag fattar det men awesome. You Kan repair. fila skådren. Okej, jag spelar en hick det med Town Center. Nej, jag släpper inte. Okej, här står här. Town Center, ja. Go on. Spela precis det, go timing. Good timing. Yes. Ah, var det här du ville visa mig? Wow, vad fuck är det? You eat air. What the hell? Leviathan. Och stor fiskar tänker. Ah, ja. Du vill ju köra Ojora. Så du kan säga Oh.
Dude, han ser coolare ut. Jebba. Ja, vi han. EU refer. Okej. Han fucking gav Ja. honom. Han lever. Ja. Jag vet, så då. Han inte lyckas med sån här stora drakan, tänkte jag i Zelda Here Sky. we have Levi in his natural habitat. Screw you. He likes to swaddle around fish. But this fish don't like to play with him. Oh shit! Now he's alone. That's very And good! then he found a seahorse. He likes horse. Levi proceeds to follow the seahorse. Hej. Also it desperately tries to become friends with Levi. But then Levi hit him in the face. And now the horse doesn't like him anymore. Shit, So I'm you gonna run go away. train live! Levi doesn't have any friends. And now he doesn't have friends. Ja, Levi. And now we press delete. Jag vart glad. Ja, nu vet jag dör, resten. Jobbe. Han var deprimerad det där. Oh my god, han var deprimerad. Värsta auto. Levi. Oh my god. Oh. Gary. Jag så känner mannen ner som Into you. som är utanför basan. Nej, Into utanför you. flatchen. You eat air. Into you. Så känner Into det. you. Ja! Into you. Ja, jag hade det från. EU. You eat air. Och Levi kommer om man här vid fisken. EU. Ja, okej, Eh, fuck mot it. kjolen. Han här uppe. Ja, Into you. svem om man. Är den i You mode. eat air. Into you. Och Into you. helt liv. You eat air. Kväll ska inte bli ett Into, namn och sådär into liksom. you. Oh shit, man vinner! You eat air. Ja, jag nog You kom eat matte. air. EU refer. You eat air. Levi! Into you. Ja, EU refer. kom här! Hej Theo! Hej! Into you. Hej! EU refer. Hej. Vart EU går refer. det? Hej Nej. Jonas! Ah, hell no, jag tror det kortade ut. Ja, för övergående. Nå, nu får jag det till Nineve. Har du det? Du är så passionate. Så. Nu kostar inte det där, tror inte det är. Så får jag bara tror inte det är. Nej, du är very long with your chest. Alltså Jonas spelar inte. Jonas tar ju. Skriva, han var sövad. Där bara, Det burn. är inte kostar att flagga pannan i chatten. Där bara, burn. Okej, You know, help. komma land. Jag ska få tävla till det fältchen i början av dem. Nej, Gabriel. Hej! Vinner! Vinner! Tack! I'm going for it. Nej, han försökte dig. Han hällade. Screw you, brony. Fuck you. Brony. Aquoni. Nej, brony. Nej, för land. Spyt mig land. Det är den. Spyt mig ut. Hjälp mig dräppas nu så. Jag kan inte fast i bouch du gör det. Du kan flippa ur. Inte i hävden. Kan vi sitta Jackson combo i kartongerna kommer ut och så Då stinker jag där. du kör inte mindre damage än jag skulle göra. Nej, kom. Land. Shut up, Esbjörn. Kom land. Här vinner det är vi. Här vinner. Du måste väck. Här vinner. Nej, Ja. Fitte vinner alltså nej. Han har ordat fitte. Jag tar så igen. Oh my god! Go, Levi! Alltså Levi, du klarar det. Levi! Du klarar att träffa Nessie. Alltså. Jag hade inte klarat det på nästa, Esbjörn. No! Då truktar Jonas. Sätta mig i spilsövne. Shit! Han får shooters! No! Esbjörn!
You have to live on! Kassa! You have to live on! Into Tack för för det, det! Tack för det! EU refer. Go without me! Your sacrifice will not be forgotten! Into you. I will always remember you, Lemmy! EU refer. I will always remember you! Trots han nya stront. Into you. EU refer. EU refer. EU refer. Into you. Vi får köra vidare. Ja, och så får Jonas EU. till det nu. EU refer. Ah, hej Care! Och det första huset jag kommer till templet. Oh! Hej dit! Into you. Ja, det har som god! Nej, nej, au! Save Nej! Ja, det har som god. What the fuck alltså? Varför är det på kroppen? Jag haltar av harsoman och då tar man inte det. En wedge. What the hell? You I air. Fuck lever så tjuse. Fuck Lucy, hej man! Kan saltera? What are you man? Ja, så är fucklen, han kommer fuckluskämmare och han huxar var ska Tog mig This för hem. is mine! Och så får han bara snällt. Och så kör han färsken och gör. Si te skulle äta fuckla med nu. Nu vet jag inte långt fuckla med. Nu vet han Speciellt färsk! titta. Vi fick liv i fuckluse. Se att det är färsken liksom. Ja, finns det. Ja. Into you. You Ah, eat okay. air. Nom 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 nom! Ja, alltså han är så OP. Du kan bara hänga den och igen så fick du in i börsmaskinen. Och så bara kommer det 1000 katapulter. Och så... Ja. Jag snackade om. Ja. Nej, Vet. fuckla med att det lägger smäll bush du kämmare! Into you. EU refer. Alla är inte fuckla med där. EU refer. Ja, det var inte fuckla med att. Jag var ju lika gött då så. Alright, off we go! Vi ska få det ut där. Du tröstar där. Nice. Ja, du vill inte tänka du. Into you. Ew. You got a friend in me! Into you. Nej, jag tänkte på några hastar där. You got a friend in me! Ja, just det, något som Yeah, lägger friend me. Lemmy! Ja. Lemmy! You got a friend in me! I guess det var vinner i där. You eat EU Yeah. refer. Alright, ska vi få? Jag tänkte Break some grilla. shit up! Kom, Let's break some shit up. wreck it! I'm gonna wreck it! Are we there yet? Are we there yet? Are we there yet? No, Are we there yet? no, Are we there yet? Are we there yet? no, En wedge. No. Ear at you. Are we there yet? no, Are we there yet? yes, Are we there yet? Oh, are we there yet? Garage. Into Are you. we there yet? Are we there yet? Ear air errata. Hang on, no, hang on, no, hang on, no, hang on, no. Check it out, check it out. Boom! Shakalaka! Wow. Kashish. Kapoe!